IS-terrorister och 20 barn kan komma att utvisas tillbaka till Sverige från IS-läger i Syrien. Detta rapporterar då TV4. Med mig för att kommentera har jag då Björn Söder som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna och Kristoffer Jarnvall som är chefredaktör på Nyhetsbyrån. Välkomna båda två. Tack så mycket. Tack så mycket. Om vi börjar med dig då, Björn Söder, du sitter även i utrikesutskottet. Hur reagerar du på det här? Nej, alltså det här är inget nypåfund att de här människorna så småningom skulle komma tillbaka till Sverige. Det har vi känt till i flera år och ändå så har regeringen då varit väldigt saktfärdiga med lagstiftning. Man har till och med man har brist på lagstiftning på många områden och det här hade man ju kunnat förutse tidigare. Och nu står vi inför ett faktum där det kurdiska självstyret vill bli av med de här eftersom det är en belastning för dem. Och vi då, men är det en dålig idé? De ska absolut inte tillbaka till Sverige därför att de har gjort ett val, och då pratar vi om kvinnorna, så har de gjort ett val att åka ner och ansluta sig till den värsta mördarsekten i modern historia, och de ska inte återvända till Sverige. Kristoffer Jarnvall, hur reagerar du på det här då? Ja, jag reagerar som jag alltid brukar göra när det handlar om de här människorna med bestörtning. Va? Men tyvärr så är jag inte förvånad längre, utan det är ju så här. Vi har ju nu successivt tagit emot några, förutom de här 150 av 300 som har kommit tillbaka på andra vägar under åren, så har vi ju nu ganska nyligen tagit emot ett antal kvinnliga IS-terrorister med barn som bara har släppts ut i samhället. Ja, någon är ju häktad nu i dagarna, men i övrigt så har man bara släppt dem. Ja, men det är ju så att de flesta släpps ju på fri fot när de väl kommer tillbaka till Sverige. Varför ser det ut så då? Ja, alltså man har ju inte lagstiftningen och vad som Björn var inne på här, man har ju haft tid på sig att göra någonting, men man har inte gjort någonting. Nej. Så att det är först nu i slutskedet som det har kommit någon form av adekvat lagstiftning. Men Norge till exempel har ju haft lagstiftning på plats sedan 2013, har inte Sverige. Nej. Björn, vad säger du? Vad ska man göra istället då med de här människorna? Nej, men de som är kvar i lägerna, jag tycker man ska föra en dialog med det kurdiska självstyret om att bibehålla dem där, och att vi är de svenska medborgare, får vi vara beredda att finansiera i så fall deras uppehälle där i de lägerna och stödja det kurdiska självstyret på olika håll, men att där bör ju rättsprocesserna avgöras i första hand. Nu menar ju kurderna på att man inte har kunnat döma dem därför att det inte har funnits bevis och så vidare, och sen vill man att de olika länderna ska plocka hem sina medborgare, och det är förståeligt ur deras perspektiv. Men de här utgör en säkerhetsrisk för Sverige och svenska folket, och de har inte rätt att vistas ute i det fria samhället, och de ska inte återvända hit heller. Sen gäller det, när det gäller barnen, så är det ju ett annat perspektiv. Då kommer barnperspektivet in, och många av de här barnen har ju inte frivilligt åkt ner där, och många är födda där nere under de här åren. Och då givetvis måste komma en annan diskussion, men där har också för Sverige ett problem, därför att när de här barnen kommer hit till Sverige, som då har varit utsatta för saker och ting som vi knappt kan föreställa oss. Man har sparkat fotboll med avhuggna människohuvuden och liknande. Fruktansvärda upplevelser. Så har inte Sverige rätt kompetens för att kunna ta hand om de här barnen. Till skillnad till exempel från Danmark och andra länder. Och den kompetensen saknar vi i Sverige. Mm. Så de här barnen riskerar ju att bli tickande bomber. För att i framtiden, att saker och ting ska kunna hända i framtiden. Om vi inte bemöter dem här på rätt sätt. Och vad säger du, Kristoffer Jarnvall? Håller du med Björn Söder här? Ja, absolut. Så det här är ju ett jätteproblem. Vem vill bo granne med de här människorna? Alltså, och jag menar, även om barnen i sig är oskyldiga, så har de dragits in i ett sammanhang som gör att de kan utgöra en fara för omgivningen så småningom. Och det här är naturligtvis ett jätteproblem. Och när det gäller deras föräldrar, och framförallt mödrarna i det här fallet, de kvinnliga terroristerna, Så konstaterar vi att man borde kunna plocka medborgarskapet av dem. Har de dubbelt medborgarskap? Ja, vad är problemet egentligen? Har de bara svenska medborgarskapet? För några har väl bara svenskt, vad jag har förstått. Va? Ja, frågar du mig, plocka det. Men då hamnar vi i någon form av limbo. Men frågar du svenska folket, 9 av 10 säger ryck medborgarskapet från dem. 9 av 10 säger att vi ska rycka medborgarskapet. Hur ser du på det med medborgarskapet här? Ja, det är precis som jag sagt här, att har de dubbla medborgarskap så ska det ju omedelbart upphävas det svenska. Är de bara svenska medborgare så kommer det in andra. Vi har Europakonventionen mot mänskliga rättigheter och så vidare som man måste beakta och som vi är förbundna till. Det kommer in andra aspekter, men jag ser inte att det skulle vara helt omöjligt att göra människor statslösa. Det här rör ju sig inte om jättemånga i det stora hela egentligen, utan det är ett fåtal fall.
Och jag tycker absolut man ska överväga det, för att de har, när de lämnade Sverige... Alltså de bara har ett medborgarskap i Sverige? Precis, ja. Men när de lämnade Sverige och anslöt sig till den värsta mördarsekten i modern historia, så gjorde de ett val. Och då menar jag på att då har man också frånsagt sig rätten att komma hit. Sen en annan problematik som kommer att uppstå framöver, det är ju det här att nu när de här barnen kommer hem, så helt plötsligt så dyker kanske fädrar upp som hävdar då att det är föräldrar eller pappor till de här barnen. Och då har vi, kommer vi in på det här att man ska verka för familjeåterförening och så vidare. Vi känner inte till vad de här människorna är. Och ska det då väga in att de här barnen har rätt till sin pappa och den pappan ska komma hit, som kanske dessutom då också har varit med i den här mördarsekten. Mm. Så att det här kommer bara bli ett problem som kommer liksom, vi kommer inte bli av med. Och samtidigt så gör inte regeringen någonting åt detta. Man tänker inte långsiktigt överhuvudtaget. Man har haft flera år på sig att lösa detta. Och nu står vi där vi står. Och inget har hänt. Nej, jag tyckte att det var ganska signifikativt faktiskt när kabinettssekreteraren Rydberg sa att det finns anledning att vara mer oroad för de här 150 av 300 totalt, eller vad det är Säpo beräknar, som har kommit hem utan att vi har noterat det, än för de här 20-talet eller 10-talet kvinnor som man nu ska ta hem. Men det här är ju ganska typiskt egentligen. Ja, det är klart att det är mer oroande med 150 stycken som bara har försvunnit ut i samhället någonstans. Men varför har man ingen koll? Varför har inte regeringen koll? Och det typiska är att de får aldrig följdfrågor. Nej. Det är klart att alla begriper att det är så här, va? Men varför har de ingen koll? Och då vill jag gärna komma in där, för flera år sedan så hade Sveriges Television en dokumentär om just det här med kontrollsystem och så vidare, där irakiska säkerhetstjänsten ville ha kontakt med den svenska säkerhetstjänsten för att kunna utbyta information, och att de också ville ge oss information om människor, svenska medborgare som hade åkt ner och anslutit sig till IS. Men enligt irakiska säkerhetstjänster så möttes de av ointresse från svensk håll. Mm-hmm. Det framkom i den här dokumentären, och det är egentligen inte något man har följt upp heller. Och där är ju, precis som du säger, vi har ingen kontroll. Ja. Tack så jättemycket båda två för att ni kunde vara med mig och kommentera. Tack, tack, tack. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.